Finns det någon mening att säga förlåt? Finns det någon väg som leder oss hem? Finns det ens ett hem där vägen tar slut? Kan du förlåta? Jag kan förlåta. Jag har bara alla mina jävla ord. Alla de där stora tomma orden. Finns det någon mening i att vänta på förlåtelsen, förlåtelsen? Vi är det vår synd, vår evighet.